Camilla Nordlund är nästa namn i tv-bolaget Discoverys storsatsning. På torsdagen presenterades den förra C-more-profilen för bolaget som bland annat kommer att sända OS 2018, 2020 och 2022. Ja, men det ska ju bli fantastiskt. Alltså, att få bevaka ett OS är en jättestor dröm för mig som går upp. Jag menar, det är det största sporteventet som går att göra liksom. Discovery Networks, där bland annat Kanal 5 och Eurosport ingår, har redan värvat tv-sportprofiler som Jonas Karlsson, Roberto Vacchi och Tommy Åström samt expertnamn som Per Elofsson och Anders Södergren. I veckan presenterades även den förra TV4-profilen Patrik Ekvall.